Mer headsets. Nu då? Nu snackar vi. Välkomna till månadens gaming deal. I vanlig ordning så börjar vi med schysst stil på laptop. Och denna månad har vi återigen Lenovo Legion 5. Med en Ryzen 7, 16 GB RAM, 1 TB SSD tillsammans med RTX 3060. Allt detta får med en schysst 165 Hz skärm. Och min favoritdel är att du har portarna på baksidan så du inte har kablarna i vägen. Är du ute efter lite mera kraft så ska vi kika på denna Asus TUF A17. Även här har du en Ryzen 7, men en lite mer kraftfull sådan. Den har ett RTX 3070, så här har du riktigt kraftigt litet format. Hela 17-tums skärm med 144 Hz. Så här får man ju allt man behöver. Eller vad säger du, Frida? Fin dator, men trots att den är 17-tums kan jag tycka att det är lite liten skärm. Så jag hade istället valt den 27-tums från Asus. Här får du en full HD-skärm med TN-panel, hela 165 Hz. Och inputlägen är endast 0,5. Tillsammans med G-Sync så tar du även ut det mesta av ditt grafikkort. Frida, du har rätt. Det är lite litet. Så hitta en ännu större skärm. En AC Agon 49 tum. Med sina 1440p, 120 Hz, endast en millisekund responstid och AMD FreeSync. Den här skärmen, den är perfekt för dig som vill ha en ultrawide upplevelse utan att ha tre separata skärmar. Så det här vill du verkligen inte missa. Denna månad har vi två riktigt fina gamingmöss. Och först ut har vi den legendariska Razer DeathAdder Essential. Med 5 programmerbara knappar, Razers mekaniska switchar och en vikt på 96 gram. Och självklart den välkända DeathAdder-greppet. Men är du ute efter något vassare, eller framförallt lättare, då har vi HyperX Haste. Med den ihåliga konstruktionen så väger den här musen endast 59 gram. Och hjälper även till så att du inte svettas under långa gaming-sessioner. Vilken mus passar dig bäst? Har du haft tur att få tag på ett nytt Xbox eller kanske ett PS5, då behöver du självklart uppgradera ljudet också. Så den här månaden har vi Razer Kraken X för konsol. Ett för Xbox och ett för PlayStation. Och här har du riktigt härligt ljud, endast 250 gram, enkla kontroller och för endast 399 kronor så har du ett headset som passar oavsett vad du väljer att spela på. Är du däremot ute efter en riktigt fet deal så har vi denna månaden de helt nya Razer Black Shark V2 Pro i vit design. Här får du ett riktigt grymt headset. Endast 320 gram, riktigt ljudisolerande med sina bekväma kuddar och de är helt trådlösa. Min favoritdel är att mikrofonen är löstagbar och den är självklart brusreducerande. Så här har vi design och prestanda allt i ett. Ska man ha full size eller 60%? Ja, denna månad har vi en av varje. Först har vi en Razer Sonosa som är ett full size tangentbord med membranbrytare. Det gör den tyst men har fortfarande en väldigt skön känsla. Du har multimedia-knappar längst upp så du lätt ändrar musik och självklart har den RGB. Vill du hellre ha något mindre? Ja, då har vi Nose C450. Det är ett 60% tangentbord med röda switchar. Det blir lätt och smidigt att ta med sig och ansluts med ett USB-C. Denna månad för endast 555. Det är ingen månadens gamingdeal utan en gamingstol. Och den här månaden kör vi två stycken. Vi börjar med Corsair T100. Och här får man det man behöver för endast 1390 kronor. Nackstöd, ländryggstöd och en riktigt snygg design. Men den står i skuggan av Zen Saga. Den är gjord i tyg, så den är riktigt luftig, så du kan spela länge utan att svettas. Du har inbyggt ländryggstöd, så du kan ställa in det precis så som du vill ha det. Och full metallram, så den här rackaren den klarar upp till 130 kilo. Så nu väljer du själv om du vill ha något riktigt prisvärt, eller om du är beredd att lyxa till det lite. Vilka deals! Ja, verkligen! Vilken var er favorit? Och vad skulle ni vilja se i nästa månads gaming deal? Kommentera nedan! Och vill ni veta mer, då surfar ni på elegant.se/gamedeal. Vi ses nästa månad!